Tjena allihopa och välkomna till Gaminggrannar. Dave här och... Ecken bakom kameran. Yes. Emily. Ja. Eller Ecken, rättare sagt. Ett av våra favoritspel har ju kommit i nyutgåva, en remake. Visst. Vilket spel är det? Jag brukar ju säga att det här är ett av de bästa spelen jag tycker finns. Ja, det finns ju många bra, men det här är riktigt bra. Du hade väl typ det på plats ett eller något på din best ever-lista. Så är det. Spelet vi pratar om är ju såklart... Paper Mario and a Thousand Year Old Door. Sjukt. Vad sa du? Thousand Year Old Door? Sa jag fel? Inte. The Thousand Year Door, sa jag. Ah, the Old, kan ni säga. Thousand. Inte, thousand inte, Year. Nej. Thousand nej, Year. Nej, Thousand. Thousand nej, Year Old Door. Inte Thousand. Ja. Du förstår. Vi förstår. Ett spel som kom till ja, GameCube. Också en av de bästa konsolerna. Ja, det är en av våra favoritkonsoler. Ja. Vi kan, innan vi börjar prata mer om spel, kan vi väl göra lite Paper Mario... Memory Lane. Jag tänkte att jag skulle dra fram Paper Mario-spelen. Jag var helt säker på att jag hade Paper Mario till Nintendo 64. Ja, för det är ju där det hela började. Ja, i alla fall Mario RPG kan vi räkna lite in. Ja, men det är inte Paper Mario. Nej, inte Paper Mario. Men jag hade inte Paper Mario till game till 64. Så jag är det någon som har ett amerikanskt Paper Mario så hojta till. Oh. Där kom till den. Det var ett jättebra RPG. Men vi ska säga, vi spelade ju det för några år sedan. Ja, till vi spelade på Wii. Man kunde ladda ner där, ja, precis. Jättebra RPG-spel. Lätt. Det som jag gillar med den här spelen är att det är ganska lättsamt. Du går fram. Ja, men det är humoristiskt, ja. Det är en massa små pussel, det är... Alltså just humorn ja, och just fight-systemet är ju ja, bra. Så ja. Mario RPG till 64... Paper Mario till 64 var bra, men det här gjorde ju allting... Oj. Till en ny nivå. Allting var perfekt här. Ja. Vi ska prata om spelet som sagt, klart, ja. Men ja, det var riktigt bra. Sen har det kommit mer Paper Mario. Mm. Här skulle jag våga säga, vill jag bara, här var toppen. Här var piken. Här var piken. Sen dessvärre har det väl gått lite ut för Paper Mario. Jag ska se, efter den var det väl, oj, vilken var det som kom då? Wii då va, eller? Eller så, jag kan ju också sakna någon till DS. Nej, skitsamma. Ja, men Wii tänker Wii, jag kanske. Ja, men vi hittar på att det var den som kom sen. Super Paper Mario, men här var det ju lite sitta och vifta med Wiimoten och ha sig. Det här vet jag att du spelade igenom. Men det var väl också lite det här festupplägget att man kunde ändra perspektiv. Just det. Så jag körde faktiskt igenom det här och tyckte det var okej. Okay. Ja. Men inte bättre än det där. Sen vet jag att du har spelat Nej. Jag tror Wii U kommer sen, va? Jag har varit chockad att jag ens... Det här var också chockad att jag hade, eftersom jag inte ens har Wii U. Men uppenbarligen har jag Paper Mario. Du, jag köpte det på Loppis någon gång, jättebilligt. Ah, det är därför jag har det. Så är det. Mm. Den har inte du och jag spelat, va? Nej. Så spelar jag den här. Mm. Och det här är väl en av de sämre då i, tyvärr. Ja, jag har för mig du störde på att man inte kunde levela upp när man körde fighterna. Jättetråkigt fighting-system och inget level-system i och allmänt trist med de här klistermärkena. Och sen till Switchen. Men sen började de hitta tillbaka lite till Switchen här igen med Origami King, så det har jag spelat också. Jag tror du inte körde igenom det, va? Men du kom jag var på sista bossen. Klassiker. Och sen, du vet, lade man sig ifrån det och sen orkar man inte. Nej, jag förstår. Men det här tycker jag ändå var lite back to the roots igen. Men fortfarande, ingenting slår ju det här. Nej. Och nu har det då en ny utgåva kommit till Switch. En remake kan man säga. Ja, jag fattar som att spelet är omarbetat. Det är liksom, det är widescreen, det är snyggare och mer nice helt enkelt. Legendariskt äventyr, står till och med på svenska här bak. Ja, titta. Ska vi bara förklara? Vi kan spela lite spelet om en liten stund. Just det. Men spelet är ju att du kommer till den här Rogue... Och du kan inte uttala det heller, kommer du skratta åt mig. Rogueport, eller vad heter den? Den här hamnstaden. Mm. Och under den ligger ju en gammal stad som en gång har förfallit. Just det. Och det går ju ut... Det här är själva hubbvärlden. Mm. Sen ska du samla, vad är det nu igen? Det är väl Star Shards eller något som man alltid ska göra. Så det är olika områden runt om. Det är alltid så här i Paper Mario. Det är ett huvudområde och sen områden runt. Underbara dialoger, underbart fighting-system och underbara medhjälpare. Just kommer du ihåg dem här, Emily? Man har ju den här Toadette, eller inte Toadette, vad heter de? Nej, ja, men det är ju, vad heter de? Hon är ju en Goomba, Gombetta, hon heter ju någonting fint. Hon är väl där på framsidan någonstans. Men man har ju en Goomba med sig och sen får man en sköldpadda, sen får man ett spöke. Precis. Och massa härliga karaktärer. Skön musik. Och Yoshi har man ju också. Ja, skön musik är det ju också. Ja. Så att det är just fighting-systemet jag gillar. Fighting-systemet. Det här är ju, man ska tajma. Ja. Det gillar vi. Det gillar vi. För att det ska ge lite extra skada. Men ska vi kolla lite på spelet? Men innan vi gör det. Ja. Vi fick ju, tack Bergsala ska vi säga också. Det här videon är i samarbete med Bergsala som har skickat spelet till oss. Och de skickade även med en sån här fin nyckelring. Just det. Men det här, Emily. Det här ser inte så jävla upphetsande ut. En vit, tråkig kartong. Men i gjorde papper i alla fall. Ja. I här. Ja, precis. Paper. Kolla här, vet du. Ett... Ska vi öppna den, eller?
det här kommer ju ta nu. Jag är ju så skadad. Ibland vill man bara behålla sakerna vi vet om det här. Men det här kände jag. Det här är det som diorama eller vad heter ja, det? Ja, vi ska se. Så att vi har med oss en ritning här. Ganska just lång det. Ritning. Kanske jag och barnen får bygga ihop det här. Mm. Och så ser du här att vi ska bygga. Ah, en, när man fightar så är man ju på en scen. Ja. Så vi, och det är det som är så kul med fightsystemet. Att gör du snygga och coola grejer så kommer det mer publik. Ja. Och heja på dig. Och mer de hejar på dig ju mer specialmätare fylls då. Så kan det även komma dummingar i publiken som kan kasta saker. Kommer ihåg det? Då måste man springa ner och putta bort dem och sådär. Så här då. Oh, det luktar verkligen. New papp och plast. Du ser här, man kan sätta lite fiender och allt möjligt. Mm. Så det här ska vi bygga ihop. Ska vi se om vi kan klippa in det i slutet av den här videon. När jag kanske har lyckats bygga ihop. Men jag tänkte att vi kan snabbt bara... ska vi se, applying. Och vi ska inte uppdatera startsoftware vill jag. Du såg ju på lite när jag satt och spelade igår. Ja, men precis. Du satt igång här när jag var och tränade igår. Så att... Här ska vi se. Nu är precis... Där har man ju hammaren hela tiden man kan slå med ute på planen. Ja. För då hittar man ju fiender som liksom syns live ute på planen. Och sen är det så kul att man kan få en massa olika förbättringar. Nu har jag bara fått det här att man kan förvandla sig till ett flygplan. Du vet. Just det. Men man kan även få att du kan bli en rulle och rulla in i hål. Och, ja, det finns jättemycket. Olika abilities. Här har vi en liten... vart vill jag förresten? Jag kanske vill det här till den som vi får se en fight i alla fall. Men jag älskar bara den här byn och gå och prata med dem. Och den här lilla Goomban här. Eller förlåt, Goomba. Jo, Goomba. Hon kan ju liksom berätta information om varenda karaktär. Så trycker man på X här så kan hon... Och jag kommer inte ihåg, var det det här? Var det det här ljudet i originalet? Kommer du ihåg det? Du tänker om det var helt tyst annars? Ja, om bara texten... Oj. Ja, det minns jag inte riktigt. Nej, inte jag heller. Men vi kan se, vi kan springa in till det nästa labyrint jag skulle... Här har jag fått lite fint. Här kommer en fin då. Och om du träffar den först, då är det du som får första hitten här nu. Då ska man tajma A, A. Och där dog den. Oj, vad glada de blir. Och då ser man publiken där och ser man byta vem som ska slå. Men man har ju två karaktärer då, så man kan även byta ut sen. Nu har jag bara hittat en. Då kan vi, och där kan du ju hålla på och hila dig och liksom, det är ju klassiskt liksom. Nu hamnar den på rygg där. Jag vet inte, bara slår vi här lite. Hon kan också hoppa lite som Mario. Men det är väldigt lätt, det jag känner bra med fightsystemet är att det är väldigt lätt att lära sig med något otroligt djup. Du kan ha olika badges på dig och ha massa olika abilities. Och som sagt, det är mycket tajma-knapptryckeriet. Mm. För jag vet inte när man får det i spelet. Att man kan... Du vet, när man har gjort klart en attack så kommer man göra bakåtvolter för att få mer mätare. Oj, de här pengarna vill inte känna. Cash. Men vi kan se om vi kan dodgea lite fiender här. Så att, oj, det är oh. Precis, så här kan man ju även springa förbi dem så att säga. Så att det är rätt skönt också. Ja, ibland. Så nu skulle jag väl in i första slottet här och hitta. Mm. Schwank. Men det är väldigt, jag tyckte det är ju typ som det gamla fast lite uppdaterat. Ja. Det... Än så länge har du väl inte upptäckt något nytt liksom så, utan det är väl samma spel. Ja, jag fattar som att det är ungefär samma spel i grunden. Men det kanske räcker så, Emily. Ja, jag tänkte. Vill du bara tipsa, vill du ha ett jävligt bra, lättsamt RPG- skulle säga att det går nog att spela med sina barn också här om man håller varandra i handen, tänkte jag säga. Ja, det är jäkligt bra. Ja. Och eftersom vi älskar spelet så vill vi tipsa om spelet. Verkligen. Och stort tack till Bergsala som har skickat det till oss. Supertack. Ska vi se om jag kan lyckas få ihop det där, ja. Och lägga in det i videon. Men vi säger peace så länge. Vi säger peace så länge. Ha det bra. Slår de med hammaren? Tänkte jag. Är det bossfight kanske? Oh. Då vill vi gärna hoppa där, precis. Och hopp. Och de där var hårda. Det är nog hammarna som gäller på de där. Ja, du suttar ett tag nu. Ja, det är skitkul faktiskt. Kolla, jag är inte riktigt klar, men kolla. Du får nästan komma ner här. Jag vet inte om du får bra belysning. Wow, titta! Ja, det är faktiskt, det var faktiskt sjukt kul faktiskt. Jag vill göra den sista i lugn och ro, känner jag. Men vill man se... Oj! Nu ser du, nu håller jag nästan på att börja. Ja. Det var lite svårt i början. Ser robust ut. Jag kommer en planer plant. Just det. Så jag vet inte om man får välja. Andra om man får välja vilka fiender. Man får bli ganska många kvar. Fiender. Och fiender. Just det. Alla får inte plats. Men ja, det här blir lugnt. Det här varit lite fail, ser jag här. Vadå? Den där sticker ut där lite. Vadå? Men den kan man nästan... Kutta av. Kutta av, tänkte jag säga faktiskt. Det är jag som har sparvat lite. Ja, men skitsamma. Jag tror jag kommer bli snyggt i dig, Kyr, någonstans. Med fiender där till så blir det ju bra. Jag får lägga upp en bild på... Publiken var lite svår att få del. Den är jag inte riktigt lyckas med att se. Men det är en jätterolig grej att skicka med. Nice.
Så, hoppas ni gillar videon. Hoppas ni också är taggade på Paper Mario Thousand Year Door. Mm. Inte Old Door, utan Door. Mm. Kommentera gärna, vad tycker ni om spelet? Har ni spelat det nya? Ja, eller hur, Emily? Ja. Vad mer finns att säga? Peace! Peace on. Ha det bra! Hej!